Har vi kommit till dagens sista bolag, Instalco, och Instalcos finanschef Robin Boheman som är här för att presentera bolaget. Instalco har ju gjort en fantastisk resa får man säga de senaste åren. Varit väldigt förvärvsaktiv och jag tror att Jonas, våran analytiker, har räknat med en tillväxt väl över 15% bara baserat på förvärv i år. Så att det ska bli jättespännande att höra vad Robin har att säga om nuvarande läge och en lite mer långsiktig bild. Varsågod och välkommen. Tack så jättemycket. Kul att få vara här. Alltid lite tufft att vara sist ut då, men jag ser det som att ni har sparat det bästa till sist, hoppas jag. För er som inte känner Instalco då, vi jobbar inom installationsbranschen. Vi är en av de ledande aktörerna på marknaden. Vi jobbar alltså med el, VS, ventilation, kyla, klimat, den typen. Så att ska man bygga ett hus så kommer vi in och så gör vi själva installationerna i huset då, för att liksom förenkla det hela. Vi finns idag i Sverige, Norge och Finland. Sverige är vår största marknad. Vi har ungefär 40 stycken bolag, 40 plus bolag i Sverige. 10 bolag i Norge och 10 i Finland kan man lite enkelt summera det egentligen då. Tittar man egentligen på vad Instalco är så är det ett bolag som består av idag 72 stycken bolag som är drivna av sig själva. De lever sitt eget liv, men man jobbar tillsammans i en grupp. Så det är väl egentligen det som skiljer oss kanske mot många av våra konkurrenter. Som ni ser, vi omsätter en bit över 6 miljarder. Vi har en lönsamhet på en bit över 8%. Så att vi leder i klassen, vi brukar säga det, vi är bäst i klassen när det kommer till marginal. Någonting som vi är väldigt stolta över, det är det vi drivs av. Vi jobbar mycket på vår marginalsida. Som ni inledde här, vi är ett förvärvsdrivet bolag. Tittar man på rullande 12 så har vi gjort förvärv för 1,4 miljarder ungefär. Vi fortsätter att göra förvärv kontinuerligt. Vi brukar säga kanske runt 10-12 förvärv. Jag kommer tillbaka till det lite senare i presentationen också. En bit över 3 000 anställda. Vi har i dagsläget en orderbok som nästan är ett helt innevarande år av produktion. Så att det är också någonting som vi är väldigt stolta över just nu och känns väldigt tryggt i den situation som världen befinner sig i dagsläget. Tittar vi lite var vi befinner oss i värdekedjan då så kan man säga då att först så har man då producenterna, då distributörerna, sen kommer installatörerna och sen har du konstruktörerna och så har du slutkunden. Det är egentligen där vi befinner oss och klassiska konkurrenter för oss är till exempel Bravida som säkert några av er känner till, Caverion, Assemblin, GK för de som jobbar i Norge. Det är klassiska konkurrenter till oss. Tittar man lite på våra installationer så jobbar vi väldigt mycket med hållbara lösningar. Vi är i dagsläget lite större på rörsidan där ungefär 40% av omsättningen ligger. El 30, ventilation 20 och sen ungefär 5% på det som kallas kyla. Och det här har ju blivit det utifrån de bolagen vi har i gruppen. Så det här skiljer sig lite mellan beroende på vilka bolag som kommer in i gruppen så att säga. Någonting som vi fokuserar på som kanske skiljer oss lite från de andra i branschen att vi har aktivt sagt att vi letar i det vi kallar mellansegmentet då. Så att vi är inte inne på de här största projekten. Vi försöker hålla oss borta från när det ska byggas arenor och flygplatser och stora shoppingcenter så försöker vi hålla oss borta därifrån. Vi satsar istället på det vi kallar mellansegmentet, alltså 1-75 miljoner projekten. Klassiska projekt där är kanske man ska bygga lite hotell, renovera ett kontor, bygga en förskola, en skola, daghem, ålderdomshem, den typen av projekt, lägenheter. Där försöker vi hålla oss och det är just mycket för att risken är lägre. Det är mycket mer kvalitet som är fokus, ledtiden är fokus, där är inte på samma sätt kanske som på de stora projekten pris. Sen har vi större projekt, absolut. Kommer komma in på det lite senare också. Vi har ju ett sjukhusprojekten som vi har tagit och så, men då har vi tagit det i det vi kallar partnering. Och partnering är ju då att man sätter sig kan man säga på samma sida av bordet som kunden, att man jobbar ihop. Det minimerar ju riskerna väsentligt kontra kanske fastprisprojekt. Så det har vi sagt att projekt över 30 miljoner tar vi inte i fastpris utan det tar vi i partnering. På så sätt får vi ner risken ganska dramatiskt.
Och sen är vi inte heller på de här små, alltså vi jobbar mot företagskunder, vi jobbar inte mot privatkundsidan då. Så det är någonting vi har valt att rikta in oss på. Bara kort några exempel då på projekt vi gjort. Som jag sa, vi gör en hel del sjukhus just nu. Har gjort under ett antal år. Jag tror att vi är Nordens i alla fall största sjukhusbyggare på rörsidan i alla fall. Men vi jobbar också med kanske då förskolor och liknande. Och styrkan här så ser ni de här exemplen, till exempel då att de här sjukhusprojekten som är ett jätteprojekt som ni ser, men det är ju typiskt sådant projekt som är taget i partnering. Där kan vi också komma in med flera av våra bolag och då får vi in det som kallas korsförsäljning. Där vi helt enkelt kan ta flera discipliner inom samma projekt. Så här var två exempel då, ett i Finland då, på en förskola där då tre av våra bolag har deltagit. Det går ju inte att ha en presentation i dagsläget utan att prata om corona och covid-19-situationen. Och här har ju vi ingen spåkula som, ja, det är väl ingen riktigt som vet var det här kommer ta vägen. Det vi kan konstatera i dagsläget i alla fall är att det har inte drabbat oss i någon större omfattning i dagsläget. Som jag sa innan, vi har en väldigt stark orderbok och den arbetar vi mycket med och jobbar med den. Och bygger på, men såklart förbrukar en del av den också. Men vi ser ingenting där, det har inte hänt någonting i våra distributionskedjor, projekten rullar, även om Norge och Finland stängde ner så var det ändå så att byggprojekten rullade på där. Vi har det vi kan se att vi har lite högre sjukfrånvaro, men det är egentligen den påverkan vi ser. Sen så kommer vi in lite, vad händer långsiktigt? Ja, det är väldigt svårt att säga, det tror jag ingen kan säga om var det här kommer ta vägen långsiktigt, men ser vi en lågkonjunktur som kan komma i hela Europa, det är klart att då blir vi drabbade precis som alla andra bolag kommer att drabbade. Men än så länge så ser vi ingenting och skulle det här blåsa över ganska snart så kommer vi nog inte märka någonting på Instalco. Och det har ju mycket med att göra med att vi har den orderboken vi har. Vi har ganska lång visibilitet. Vi är ett bolag som jobbar väldigt mycket med inhyrning också, så att vi har en väldigt flexibilitet i vår kostnadsstruktur. Att vi kan anpassa vår kostym väldigt snabbt. Och branschen i helhet är duktiga på det här, så att vi är vana vid att det kan gå upp och ner, så att vi känner oss väl förberedda för framtiden också. Och går man in lite i den finansiella delen och tittar lite på siffror som jag tänkte vi skulle ägna någon minut åt. Vi gjorde en väldigt stark Q1. Väldigt glatt att kunna rapportera en så bara stark Q1 under de här tiderna, och även om vi inte hade några förväntningar på något annat så är det alltid kul att kunna visa marknaden att vi har ett starkt bolag, ett bolag i fortsatt tillväxt. Vi fortsätter göra förvärv, vi har inte pausat det på något sätt. Vi gjorde tre här, vi har gjort sex hittills i år, tre i Q1 och sen tre här nu efter Q1. Så att det är fortsatt stark pipeline där också. Även den organiska tillväxten fortsatte att gå upp för oss. Ni ser också att när ni tittar på kvartalen här så ser ni ju att Q1 har en tendens av att inte vara vårt starkaste kvartal. Men ni ser ändå att vi har levererat en väldigt stark Q1 även. Så det är vårt näst bästa kvartal någonsin. Så att det är jättekul. Ni ser även att vi har en orderbok som konstant växer. Och efter Q1 här så har vi också tagit in det här projektet jag pratade om innan här på 700 miljoner som kommer komma in i Q2. Så att vi ser även där en stark tillväxt, vilket är jättekul att kunna stå här och presentera idag. Tittar vi på våra financial targets så inledde vi lite här med vår tillväxt. Och vi har ju satt målen på att vi ska ha 10% tillväxt över en det vi kallar en business cycle, alltså en konjunkturcykel. Och det känner vi oss väldigt trygga med att kunna leverera, och det kommer vara en kombination av förvärv och av organisk tillväxt. Och tittar man på de 10% och kanske de estimaten som ligger, så det är klart att vi känner oss ganska komfortabla med att kunna leverera 10% över tiden när vi är ett mindre bolag. Sen kanske det här blir tuffare en bit framåt, men än så länge så ser vi väl ingen problem med att inte kunna leverera det.
Tittar vi på marginalen så har vi satt den på 8%. Vi är på year to date 7,8. Som jag sa, Q1 är inte vårt starkaste kvartal. Här känner vi oss också väldigt komfortabla. Vi är fortfarande ledande i klassen här, så att vi känner oss väldigt nöjda och glada med det. Kapitalstrukturen som ni ser, vi har en bra bit kvar till vår net debt ratio som vi jobbar efter. Så att det finns god möjlighet här att ta upp mer lån om vi skulle vilja och göra ytterligare öka förvärvstakten ännu mer om vi skulle vilja det. Så att där har vi också en stark position. Även på kassakonvertering, det är ju lite unikt för branschen att kunna ligga över 100% stundtals. Här är ju jättekul att stå som CFO och prata om en kassakonvertering på 102%. Och här har vi legat runt 100% och det är lite unikt för branschen att man kan göra det i vår bransch. Det gör ju också att alla pengar som kommer in hos oss kan vi använda för förvärv till exempel. Jag kommer komma in lite på hur vi använder våra pengar lite senare i presentationen. Utdelningen, 30% av vårt resultat delar vi ut. Vi gjorde ju även en utdelning här nu under 2020 på 2,30 kronor. Så det var kul att få dela med sig till aktieägarna. Ett av våra kanske största områden som vi får mest frågor om är ju då såklart våra förvärv. Och inledde ju här lite innan kring förvärven, så att låt oss dyka in i dem lite grann då. För att börja liksom, hur tänker vi kring förvärv då? Och Instalco har egentligen delat in det i fyra områden. Vi har de strategiska förvärven. Det kan till exempel vara att vi har bestämt oss för att vi vill finnas i storstadsregionerna. När vi gick in i Norge så bestämde vi oss ganska tidigt att vi vill finnas i Norge så vill vi finnas i Oslo, Bergen och Trondheim först. Och nu finns vi i de regionerna, så då letar vi aktivt efter bolag just i de specifika regionerna. Samma sak när vi gick in i Finland, så bestämde vi oss ganska tidigt att det är Helsingfors och Oulu som vi vill vara i. Och nu finns vi i de regionerna. Det är typiska strategiska förvärv för oss. Sen har vi kanske de mer opportunistiska förvärven. Det kan ju mer vara att det kommer in ett väldigt fint bolag som vi tycker passar in i vår affärsmodell. Sen kanske inte de ligger precis i Bergen, utan de kanske ligger i Lillehammer istället, men de passar väldigt bra in. Och vi tänker att Lillehammer kanske är en stad vi ska komma till så småningom. Så då, låt oss ta in dem nu då. Add-ons, alltså tilläggsförvärv. Det kan ju vara så att något av våra dotterbolag till exempel då vill förvärva ett bolag för de känner att de vill åt en kund eller en kompetens eller ett ny geografiskt område i sin närhet. Men bolaget kanske inte är tillräckligt stort för att bli en så att säga, egen aktör inom Instalco. Då kan de göra add-ons som vi supporterar då centralt ifrån. Och det har vi gjort 7-8 stycken sådana också. Och sen sista, det är en som har kommit till sista 2 åren här skulle jag säga. Det är startup-delen. Där egentligen då, vi kanske inte hittar något bolag som vi tycker passar jättebra in i gruppen, utan istället känner vi att låt oss se om vi inte kan hitta ett team eller en entreprenör som vill starta ett bolag tillsammans med oss. Så det vi gör är egentligen ett bolag, vi slår ihop våra påsar helt enkelt och startar ett bolag ihop. Så det har vi gjort 7-8 sådana också, framförallt i Sverige. Vi har än så länge inte lyckats komma igång med det här konceptet i Finland och Norge, men vi tittar på det. Så det är framförallt i Sverige då, där vi gjort några framgångsrika startups helt enkelt. Vad är det för kriterier vi tittar på då när vi gör förvärv? Då kan vi säga att vi har delat in dem i 4 stycken kategorier. Först och främst det finansiella. Man måste ha en stabil grund att stå på. Vi gör inga turnaround case. Vi försöker inte vända något bolag som har gått dåligt till något bra, utan vi försöker ta duktiga bolag, som jag sa, bäst i klassen. De får komma med in i Instalco-gruppen. Och så tillsammans med vårt nätverk och våra existerande bolag så försöker vi göra dem ännu bättre tillsammans. Så man ska ha ett stark historik, en tillväxt. Sen har vi också marknadsposition. Vi letar efter specialister gärna. Man ska ha en stark position på sitt geografiska område eller inom en viss nisch. Managementteamet, här lägger vi mycket tid på ledningen i bolaget. Vi vill att de ska passa in, att de ska förstå liksom var vi kommer ifrån, och vi lägger mycket tid på att förstå var de kommer ifrån också. Att det finns en match där, att man har ett moget ledarskap pratar vi mycket om. Det här är ju ändå så att
Vår största tillgång är vår personal, så att här gäller det att det funkar och att vi känner att det finns en match. Så det är väl det vi kallar också lite, om man går in på det här Instalco-fit, som vi kallar att man ska passa in i gruppen, att man är en lagspelare, man gillar att vara med i det här laget. Vi ser ju oss mer som kanske ett lag än något annat då, en grupp. Man ska kunna korsförsälja, jobba tillsammans med andra bolag. Även om man är ett rörbolag ska man kunna jobba med våra elbolag och väntbolag och försöka göra den här korsförsäljningen, och det är väl den mycket som har drivit vår organiska tillväxt också, som ni som har följt oss har sett. Går vi in lite då på förvärvssidan och hur vi ser på förvärv nu framgent, så är det ändå så att vi har ett uttalat mål på 600-800 miljoner i omsättning som vi ska förvärva varje år. Och tittar man då vad det innebär, och säger att de bolagen då tjänar runt 8% som oss. Vi betalar en multipel någonstans runt 4-4,5. Det är väl det normala. Det betyder att vi behöver ungefär 300 miljoner varje år för att kunna fortsätta den här förvärvsresan som vi gör. Då. Och som ni såg på några bilder tidigare här i början, så tjänar vi betydligt mycket mer pengar än det. Då. Så att vi är ju en väldigt trevlig position i dagsläget, om man säger så. Att vi bygger upp en kassa som vi kan använda till antingen att öka förvärven eller betala av lån eller dela ut eller vad man vill göra. Det får ju lite aktieägarna bestämma också. Men vi har ju en väldigt fin position i dagsläget. Då. Och som ni ser, även 2020 här så har vi fortsatt. Vi har gjort 6 förvärv hittills i år med en omsättning runt 350 miljoner. Så att vi känner oss väldigt komfortabla med att vi även 2020 ska kunna nå våra 600-800 miljoner. Och som ni såg så hade vi ett rekordår 2019 då. Och de bolagen kommer ju in nu och integreras in i Instalco-gruppen också. Så att det ser vi väldigt positivt på, att få in dem här ordentligt. Så väldigt positiv utsikter faktiskt för M&A också. Sen är det ju alltid så nu i de här situationerna. Hur ser det ut på säljsidan? Pausas mycket processer och så. Jag brukar säga att de strukturerade processerna kanske går lite långsammare. Men vi jobbar väldigt mycket med entreprenören direkt. Och ofta att kanske entreprenören att vi tar direktkontakt. Och de diskussionerna fortlöper. Så att vi känner väl att vi har en ganska stark pipe även framåt här under 2020. Hur skapar vi då värde? Men vi jobbar inte bara med att köpa bolag, utan vi ska ju skapa ett värde både för så att säga aktieägaren, men också för våra dotterbolag och de entreprenörerna som jobbar för oss. Och mycket kring det här är ju såklart, men vi skapar mycket aktievärde såklart genom de förvärven vi gör. Vi kan liksom köpa för attraktiva multiplar, vi kan starta bolag. Vi har en hög kassakonvertering som vi sen kan använda till de här förvärven då, som jag var inne på lite innan. Så där är klart att vi skapar mycket värde. Sen är det ju mycket att vi jobbar ju också såklart med våra dotterbolag. Så vi jobbar ju väldigt mycket kring specialisering. Vi försöker fokusera, som jag sa innan, på marginalen och marginalförbättringar. Vi jobbar med synergier mellan bolagen för att kunna korsförsälja. Vi tittar på inköpssidan för att få igång inköpssidan. Många bolag, jag menar, har du en omsättning på 20, 30, 40, 100 miljoner. Och så kommer du in i ett bolag som har 6 miljarder. Det är klart att vi har en annan styrka i vårt inköpsarbete än vad de kanske haft innan. Så där får de ju en stöttning. Vi sprider best practice. Vi har mycket bolag. Vi brukar säga att det finns ingenting som vi inte har byggt inom gruppen. Så man kan dra mycket lärdomar därigenom. Själva organisationen då så är vår tanke att vi ska vara väldigt decentraliserade. Det är mycket dotterbolagen som är ute, de är nära kunden, de tar mycket av besluten. Sen har vi en liten overhead och den ska vara liten, det är hela vår affärsidé. Vi är idag 12 stycken som sitter på HK egentligen, vi är inte fler. Och vi har inget syfte med att bygga en stor organisation där, utan alla ska vara ute och jobba, det är det som är syftet. Vi har ett väldigt dedikerat team, som jag sa innan här, för att komma in i gänget så måste man passa in och det är ett väldigt dedikerat team vi har att jobba med. Vi tar bara in de vi tycker är bäst och de som passar bäst in i vår grupp. Vi har ett eget utbildningsprogram som man kan gå, som heter Instalco Academy.
där vi då utbildar våra ledande montörer, våra projektledare men också våra entreprenörer och vd:ar då, för att få den här sammanhållningen också och boosta dem. Tillsammans med vårt lean-program som vi kallar iFokus, där vi också jobbar mycket med det här som jag nämnde innan med best practice och försöka sprida de goda idéerna som finns inom gruppen. Och det här är väl en väldig poäng för oss, just det här med att man ska försöka hålla det entreprenöriella andan i bolaget, det är vi väldigt måna om. Vi består ju idag av så att säga 72 stycken entreprenörer som jobbar ihop, och här gäller det att hålla den liksom vid liv, och det gör vi genom mycket teamaktiviteter. Vi hjälps åt, vi tittar på utvecklingsmöjligheter med skolan och liknande, så att det gäller ju att de känner att de har, det är ofta sitt livsverk de lämnar över, och då ska de känna att den kommer till en trygg hamn så att säga, och det tycker jag vi har lyckats väldigt bra med. Och det ser vi också, jag menar, de flesta bolag som kommer in, det är klart det finns undantag och vissa bolag kanske inte ska växa, men i stor allmänhet så växer alla bolag som kommer in till Instalco. Det är därför vi kan visa de här organiska tillväxttalen som vi gör. Vi har en högre marginal än våra konkurrenter. Vi har en stark orderbok och den växer. Vi har väldigt just på employee branding-sidan, så vi är ett starkt varumärke. Folk vill jobba hos oss och folk stannar. Så att det är också väldigt, väldigt kul att kunna stoltsera med. Och ska vi liksom runda av lite med någonting som vi har lanserat nu under Q1, så är det ju just det här med vårt hållbarhetsprogram som vi lägger mycket fokus på. Vi tror ju också mycket, om man får titta bakåt så har det ju varit väldigt fokus på det. Vi tror att det kommer bli ännu mer fokus nu. Det kommer komma ut, tror vi, en hel del riktlinjer kring det här med hållbarhet, och även när kanske kommun, landsting och stat ska investera så kommer de sätta krav på hållbarhet också. Och vi har varit lite förespråkare för det här. Vi har gått i bräschen här och startat någonting som vi kallar Instalco certifierade projekt, där vi då har ett antal punkter, och man säger huvudpunkterna här är ju att det ska vara en trygg arbetsplats. Ni som känner till, tyvärr har ju Bygg haft en liten sämre stämpel där, att det, så att det jobbar vi väldigt, väldigt mycket med. Vi har väldigt få skador och det är vi väldigt nöjda och glada för, att alla kommer hem efter jobbet. Och sen att vi har hållbara installationer. Vi har ju möjlighet att påverka jättemycket i våra installationer. När det är nybygge och i renovering och ombyggnation, det är där den stora klimatpåverkan kan komma, och det är där vi kan komma in och göra väldigt, väldigt mycket. Vi har ju kunskapen om vad som är bäst att bygga och installera. Och det här mogna ledarskapet med att ha en hög moral, vi har en corporate responsibility, och den tar vi väldigt allvarligt på. Så det känns också jättekul att kunna stå här och presentera idag om vårt hållbarhetsprogram som vi lanserade under Q1. Och det finns mycket mer att läsa på vår hemsida, och kommer komma ut mycket om det här, tror vi, i framtiden också. Gott, det var lite kort. Tack. Nu ska jag ta min sladd och förpassa mig till fläcken här. Tack för en bra presentation. Vi har fått in lite frågor ifrån nätet. Ja. Som jag tänkte börja med. Absolut. Vilka i bolaget sköter förvärvsverksamheten, och är den beroende av ett fåtal personer? En av dem tittar ni på nu då. Det är väl egentligen så att jag har drivit den verksamheten, kan man säga, sedan vi startade 2014. Då var jag ansvarig för M&A och drev den fram till, kan man säga, oktober förra året. Och sen i augusti så har vi anställt ytterligare en person då. Så att det är väl vi som centralt driver den frågan. Sen så är det ju så att ute så har vi sex stycken, som vi sa, vi är indelade i sex affärsområden. Så där finns ju en affärsområdesansvarig. Och de driver ju mycket, liksom, vilka bolag vill de ha in i gruppen i sitt affärsområde och liknande. Så där har vi ju sex till. Sen kanske vi är två på huvudkontoret som kan mer än legala och räknesidan på ett annat sätt då. Men sen så lär de här sex stycken
personerna ser mer och mer om det här. Så att tanken är ju också att mer ska komma ut och bli mer lokalt också. Då. Men kan man säga att ni gör en top-down screening från huvudkontoret och en bottom-up utifrån de här sex affärsområdena då? Ja, så skulle man kunna säga. Alltså vi om man säger vi på HK då, men jag gillar inte att säga, men ja, vi kanske jobbar mer med lister och den klassiska metodiken av M&A om man säger så. Så det är väl en bra analys. Men sen gör vi skulle aldrig göra ett förvärv som inte bolagen där ute tycker är bra. För det är de som kommer bli, det är liksom affärsområdet i sig som kommer bli ansvarig för det här bolaget sen. Så att de måste godkänna bolaget. Sen så gör vi screeningen och den delen då. Hur stor del är installationer i nybyggen och hur stor del är uppdateringar, renoveringar av gamla byggnader? Ja, det är alltid lite svårt att, vad är renovering och vad är nybyggnation? Om vi tar ett exempel, för de som bor i Stockholm så renoverar man hela gallerian här på Hamngatan. Det enda som stod kvar var egentligen ytterväggarna. Är det en nyproduktion eller är det en renovering? Huset fanns ju innan, men det är totalt nytt. Så det är väldigt svårt att säga, aha, så där måste man ju klassa, vad klassar man det som? Så att vi följer väl inte det så noga. Sen kan man ju se att, så att jag skulle säga att ungefär, vi brukar säga att runt 40% är nyproduktion, 40% är renovering och 20% är service ungefär. Runda tal skulle jag säga att vi är. Sen är det lättare, till exempel bostäder är lättare att säga hur det funkar. Där kan vi ju säga att ungefär 10% av vår omsättning är nybyggnation av bostäder och 10% av vår omsättning är renovering av bostäder. Där är det ju lättare, för det är tydligt vad är ett nytt hus och vad är inte ett nytt hus så att säga. Så där är det lättare att göra en delning av det. Och då är en hel del av installationsarbetena som ni gör till bostadsmarknaden är i Stockholm? Nej, alltså det jag skulle säga, om vi tar då de 10% som är nybyggnation, så räknade vi för ett år sedan eller ett och ett halvt ungefär när det var den här så kallade bostadsbubblan då. Då räknade vi fram att 1,5% eller någonting var i Stockholm. Okay. Ja, för 1,5 var inklusive Oslo faktiskt. En fråga till här då från nätet om förvärv. Kan ni utnyttja situationen nu och göra billigare förvärv? Både ja och nej skulle jag säga. Det är ju alltid de här svängningarna, så är det alltid svårt. För det som händer då är ju att du får en mismatch i förväntning. Alltså entreprenörer har fortfarande en förväntan. Och de har fortfarande en ofta så går det till så att entreprenören har ju bestämt sig för att jag vill ha den här påsen pengar. Och sen är det upp till oss att tycka om vi tycker att det är värt lika mycket eller inte. Och jag skulle säga att den har inte förändrats så mycket. För entreprenörerna har samma förväntan nu som de hade för ett år sedan. Så nej, det kan man inte. Det man kan göra är att man kan diskutera risken. Alltså hur mycket ska vi ge upfront och hur mycket ska vi ge senare i förvärvsprocessen. Alltså hur mycket ska vi ge i tillköp och skillingar. Och den typen av diskussioner kan man mer ha, skulle jag säga. Hur brukar entreprenören agera 5 år efter att förvärvet är gjort och allt är klart? Finns de fortfarande kvar då? Ja, de flesta finns kvar, absolut. Sen har väl någon som har gått i pension och någon har kanske inte passat in heller. Så att det är klart att vissa har fått lämna och någon har väl lämnat självmant också och några har vi bett lämna. Så att säga. Så att det är en variant. Men de flesta är ju kvar. Det vanliga är ju att man är kvar. Det är det vanliga. Och det är det vi strävar efter. Vi gör ju återigen inga förvärv där vi ser turnaround case eller där vi ser att vi ska byta ut management eller någonting sånt, utan vi gör ju de förvärven som vi tror att någon vill komma in i en stalk och vill vara kvar och jobba hos oss. Så att... Ni har ju konsekvent levererat till och med på kvartalsnivå både på topline och lönsamhet sedan 2017, kanske ännu tidigare. Och du var själv inne på att ja, men vi ser fortfarande förvärvsmöjligheter i 600-800 miljoner kronors klassen. Är det ändå så att vi börjar närma oss en nivå där det kan vara tänkbart att titta på ytterligare en geografisk marknad för att eventuellt sprida riskerna? Ni kanske inte ser det på det sätt som att man sprider riskerna om man går in på en ny marknad, men det skulle ändå vara intressant att höra hur ni ser på det.
Nej, absolut. Men vi har ju som sagt idag en omsättning på 6 miljarder. Vi är fjärde största aktören på marknaden. Vi har en marknad som vi totalt som pratar om runt 200 miljarder. Och jag tror att den största har runt 15-20 miljarder. Så att det är fortfarande en väldigt fragmenterad marknad. Så att det finns ju fortfarande enorm potential att fortsätta växa där vi är. Så att vi har väl inte riktigt liksom funderat på var sätter vi ut flaggan härnäst. Men det är klart att jag skulle ljuga om jag sa att det inte förs diskussioner hos oss vad är nästa steg. Det är klart att vi tittar ju 5-10 år framåt. Mm. Så att det är väl inte omöjligt att vi antingen öppnar ett nytt land eller att vi tittar på närbesläktade områden. Alltså det kan ju vara men säkerhetsdelen, alltså installationen, larm. Mm. Hela den delen ser vi kommer växa, tror jag. Vi lever i ett sånt tyvärr liksom samhälle där det efterfrågas mer tv-vakning, mer larmsystem liknande. Det är en intressant marknad. Ingår fiber. Den marknaden i de 200 Nej. Miljarderna? Nej. Nej. Okay. Så hur mycket skulle du addera på totalmarknaden om man la till den? Ja, det har vi faktiskt inte räknat på. Nej. Så långt är vi inte i processen. Nej. Än, så att säga. Jag tänker lite på, du pratade lite grann om synergier. Mm. Samtidigt är det ju så att de senaste åren så har marginalerna legat relativt konstant och stabilt kring 8-9%. Mm. Så då, vilket ju är fantastiskt bra. Ni är uppe och ligger på målet. Ja. När ska vi se någon större, så att säga, synergieffekt i marginalerna? Ja. Och finns det anledning att förvänta sig att vi kan få se nya finansiella mål när det gäller marginaler framöver här? Nej, men jag tror att liksom förändring i finansiella målen tror jag inte man kommer se i närtid just på lönsamhetssidan framförallt. För att där måste man också ta hänsyn till att vi är i en bransch som tjänar betydligt mindre. Vår närmaste konkurrent är liksom bra bit efter oss när det kommer till lönsamhet. Så att där tror jag inte att vi är väldigt nöjda och stolta över våra 8% som vi har levererat, och vi har varit uppe och nuddat på 9 och vissa kvartal kan vi upp på 10. Men sen har vi sämre kvartal som är under 8. Så att över tid tror jag 8 är bra, och man måste se det också som att det är ju över en affärscykel, så att säga. Och nu har vi kommit från ett starka år, får vi se här nu vad den här coronan kommer göra med marknaden och hur det kommer påverka. Men vi ser ändå en styrka och ligga kvar på 8 och liksom kunna leverera på det kontinuerligt. Och ge en trygghet till aktieägarna och till aktiemarknaden att här ligger vi över en affärscykel. Då. Finns det geografiska skillnader mellan Norge och Sverige till exempel? Förutom norrmän och svenskar då? Nej, jag ska. Rent geografiskt skulle jag säga att det finns ingen skillnad där. Sen jag förstår lite var det vill komma, och det är väl klart att vi har ju vår bas i Sverige, där är vi som starkast. Därför blir det mindre fluktuationer på liksom det svenska resultatet, för att där har vi flera enheter. I Norge och Finland så blir det lite mer volatilt utifrån att det räcker med att 1-2 bolag går lite sämre så slår det. För att det är liksom 10% som går sämre då. Medan som vi ser i Sverige, om 2 bolag skulle gå lite sämre så syns inte det på samma sätt då. Men det går att tjäna lika mycket pengar i det vi kallar Other Nordics som det gör i Sverige. Det är väl att vi inte riktigt nått upp till det än då. Men det jobbar vi mycket med, att försöka lyfta Other Nordics. Q1 var ju lite jobbig för Norge, ja. Delvis. Ser ni någonting som indikerar en förbättring? Alltså Q1 fick ju inte godkänt i Norge, så kan vi ju säga. Så att det är klart att vi jobbar mycket med den och försöker förbättra det, och där hade vi väl oturen att vi fick in något projekt där som vi inte riktigt kände att vi kunde leverera som vi, enligt plan helt enkelt. Och då tog vi hellre den nedskrivningen direkt än att ligga kvar och chansa, utan då tar vi den direkt. Mm. Så att vi ska vara helt transparenta mot marknaden också då. Så att det visar ingen anledning att Norge på något sätt inte skulle kunna komma ikapp. Toppen. Med det så stort tack Robin för att du kom hit. Tack för att komma. Jätteintressant presentation och ett fantastiskt bolag. Så att vi hoppas att vi får se mer av dig och Instalco här framöver. Det hoppas jag också. Och så hoppas jag på att jag får publik nästa gång, inte bara en videokamera. Ja, precis. Det hoppas vi också. Tack så mycket. Tack. Hej.